det var ju någonting som var... Visst är det fyra slutar? Är det Johnny som spelar med kameran eller? Thank you.
Det är industriområdet där. Hur är det där?
fiske eller? Jag fick ju partner från Sverige. Och jag var i Sverige för att spela där. Det är bra att känna att man har sett på allt.